Vlogg 42, tjena. Nej, va? 43. Hej. Du blir vacker och så kommer du ut bort. Ska vi köra första ordet mer? Hoppas man inte ramlar. Ja. Så nu ska vi åka några år till. Och här svänger upp bra. Förutom en liten burpa. Bra, ni kan väl se den nu. Här kommer den. Eller ja, nu. I och för sig var det satsningen bara på ditt huvud. Så det var ingen som filmade det från något annat håll. Men man kan se lite ändå. Ja, man ser att det går här väl. Om vi lägger in den sekvensen nu. Ja. Liksom du. Okej, det var allt för den här gången. Vi tackar Åre för en fantastisk vintervecka. Det kanske är den enda veckan med snö och vinter vi får i år. För det verkar inte komma någon snö i Stockholm. Men vi har haft jättemysigt, jättetrevligt. Och jag hoppas att ni gillade den här videon. Och så hörs vi i nästa. Se till att gilla den här videon och subscriba till vår kanal. Så ni inte missar nästa video som vi kommer ut med. Som är snart. Ha det bra så länge och så ses vi. Hejdå!